Tjena på er, det är jag igen, Galne Prepparen, eller Mad Prepper. Ni hittar mig på madprepper.net eller på överallt i sociala medier. Whatever. Förlåt, jag fastnade på den här. Biltema, deras IR-mätare. Mediterande nog har slut på batteri. Det är lite surt. Det här är Biltemas IR-mätare i alla fall, eller en av dem i alla fall. Jag kan tycka att det står mass. Du må mass. Det betyder väl mäta på danska eller någonting. Du vet inte vad finska, för då hade knappen varit typ sådär stor. Den funkar. Använt den lite grann. Det är lite pilligt i och med att när man ska mäta så måste man liksom mäta ner. Ja, jag förstår. Strålen kommer ut därifrån. Jag ska inte muppa mig med tummen. Strålen kommer ut därifrån så man måste hålla så här. Det finns instruktioner här som är lite... Oj, nu kommer en hund som kommer alldeles galen. Som är lite... Jag vet inte vad de betyder riktigt. Men så ser de ut i alla fall. Nu blir jag attackerad av en hund som har varit ute, så vi får se hur det här går. Det är min dotter som har varit ute med samurai. Sen här har vi en kompass som jag verkligen kan rekommendera. Så jag var riktigt ärlig, så har den här kompassen fler funktioner än vad jag känner till. Och så. Man kan mäta vinkel med den. Man kan mäta, det syns inte där. Man kan mäta stigning med den. Den har riktigt bra syftning. Den har roterbar inring. Den flyter ganska fritt inuti huset. Den är självlysande. Och det som ni ser där, vattenbubblan, så ser man att man håller den rakt. Någon form av guide på sidan. Jag vet inte vad det här ska vara för någonting. Det där ser väl mer ut som centimeter, så det här kanske är tum. Det går att titta in i det här lilla hålet. Jag ska försöka få till det. Får se någonting. Jag vet inte riktigt hur man använder det. På baksidan finns det i plasten, upp och ner, i plasten inskrivet vinklar och lite annat. Så, nu kommer samurai med också. Hej samurai. Han vill ju självklart vara med och leka. Det här är riktigt bra kompass, riktigt trevlig. Jag tror jag sa att den var självlysande också. Det gör att man ser i mörker vart man är, vart man ska. Otroligt bra pjäs faktiskt. Den, kolla, där kommer samurai. I samurai. Den här hamnar skarpt. Oj, jag gillar högen. Kom här, gubben. Kom här. Samurai är nyfiken yrke, så att han... Är du med? Samurai är nyfiken yrke, så han vill alltid vara. Här. En vattenflaska i någon form av digital kamo. Det här tyckte jag var lite roligt. Öppen och stäng på kinesiska. Standardflaska i aluminium. Den har dessutom plastcoating. Oj, jag ritar in leksaken. Den har plastcoating på utsidan. Lite så gummiaktig känsla på det hela. Personligen vill jag ha en flaska som var helt i metall. Men det kommer i en senare review. Här har jag sportat, jag vet inte, ett par månader ute i fält med mig. Inga problem överhuvudtaget. Bärväskan har precis hål i sig, så att får man vatten där i så är den, så kan man få ut det. Den har cardboard flärp på sidan för att ställa in hur lång den här ska vara. Och som det mesta annat så kommer den ju taktisk med Pärls Alice variant. Vad ska man säga om en vattenflaska som funkar? En vattenflaska som rymmer en liter och som har varit med på jakter och hajker och allt möjligt. Vad ska den funka? Det är rekommenderas starkt.
Sen har vi en sak som min fru skrattade när hon såg. Hon sa så här, den där kommer du aldrig använda. Jag vet inte så här efterhand, men jag höll i god min när hon pratade om det i alla fall. Här är den. Man har den runt halsen, så är det som en muff som man stoppar i händerna så här. Så är det kammofärgad, vilket är lite roligt. Flis på insidan. Jag hade haft svart eller någonting, men ändå. Otroligt praktiskt när man är på skjutbanan eller står och väntar på någonting. Att bara kunna stoppa i händerna i. Och dessutom en liten ficka här med, ska man säga, tunt. Det är inte fodrat utåt. Och jag tror att det är, ja, det är fodrat inåt dessutom. Så att jag tänkte att man skulle kunna stoppa i en värmekälla där. Jag ska göra test på värmekällor snart. Men för 75 spänn, jag vet inte, kanske, kanske inte. Jag måste använda den någon gång i alla fall, eftersom min kloka fru sa att den där kommer du aldrig använda. Så, det var prylarna. För idag i alla fall. Gillar du det jag gör, så gå in på, ja, det brukar gott som mig. Gå in på, oj, hej som mig. Han har precis druckit som en torkas överallt. Gillar det jag gör, så gå in på patreon.com/madprepper. Följ mig på YouTube. Bara klicka på röda knappen. Gå in på bloggen och kolla artiklar och kurser och produkter som du kan köpa. Det var allt för den här gången. Ha det bra.